Jag ska lösa ut yet och nu ser jag att y är negativt så det första jag gör då det är att addera med y på båda sidor. Så då får jag två stycken x kvar här på vänstersidan. Och här så får jag y adderat med 9. Sedan subtraherar jag 9 från båda sidor. Så då får jag två x subtraherat med 9 är lika med y. Och det här är ju k-form, därför jag kan skriva det här som y, är lika med 2x minus 9. Sådär.